För ett bråk det gäller att be genom en tredjedel lika med 8. Vad blir det? 21 delar, vad blir det? Be genom 2 tredjedelar. Därför att om vi har b multiplicerat med 3 genom 1, vi måste byta den. Så har vi 8 21 delar. Det betyder vår b är nu ser jag. Så b genom 2 tredjedelar är samma sak som b genom 3 genom 2. Så det betyder att det är en halv mindre. Så det måste vara b genom 3 halv är samma sak som 8 21 delar multiplicerat med en halv. Eller dividera med 2 också kan vi göra. Då har vi, den här blir 4, blir det 1, så har vi 4 21 delar. Den där blir det. Därför att om du ser här, du har ju 3 där. Men här är det hälften så stor, alltså bara 1,5. Så det måste vi ta också, vi måste ta hälften av 81 21 delar då. Då blir det 4 21 delar.